Skydance och Paramount är överens om att gå samman. Med andra ord, Skydance, studion bakom Mission Impossible, Dead Reckoning. Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective? Top Gun Maverick. We're going into combat on a level no living pilot's ever seen. Not even him. Och nyinspelningen av True Grit från 2010. I'm looking for the man who killed my father. Man's name is Tom Chaney. And I need somebody to go after him. Kan komma att ta över Paramount, mediakonglomeratet bakom Titanic. I'll forget it, Boyle. You'll never get next to the likes of her. Och Transformers, Dark of the Moon. Sammanslagningen måste godkännas av myndigheterna. Paramount kan också acceptera andra erbjudanden inom en 45-dagars period. Skydance i kombination med Redbird Capital Partners och KKR planerar att investera över 8 miljarder dollar i Paramount. Den 41-årige Skydance-grundaren David Ellison, son till teknikmiljardären Larry Ellison, kommer att leda det sammanslagna bolaget. Avtalet kan cementera hans plats som en ny stor Hollywood-mogul som kan påverka vilka storfilmer publiken kommer att se världen över. Ellison är själv skådespelare och har medverkat i filmer som krigsdramat Flyboys från 2006. Will we be back by lunch? Och komedin Hole in One från 2009. Good job, Eric. 2014 deltog han i ALS Ice Bucket Challenge. Under 2018 inledde Skydance ett samarbete med Tencent. Tencent gick med på att samfinansiera filmer och marknadsföra dem i Kina. Få detaljer har rapporterats om deras partnerskap. I april i år donerade Ellison nästan 930 000 dollar till president Bidens omvalskampanj och hjälpte Biden Victory Fund att samla in över 121 miljoner dollar under första kvartalet. Ellisons syster Megan Ellison är grundare av Annapurna Pictures.